både ägt och kört vår Tesla Model 3 Long Range i 2 år. Och i den här videon tänkte jag prata om det andra året med bilen. Kolla gärna mina upplevelser från det första året med bilen också. Jag länkar till den videon här uppe och i den här videons beskrivning. Hej, välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag för dig som är ny på kanalen. Kul att du hittade hit. Och är du återkommande tittare, kul att du är tillbaka. Det här är ingen recension av bilen eller dess funktioner. För jag är varken bilexpert eller expert på Tesla. Det här är endast mina upplevelser av bilen som en helt vanlig bilägare. Jag hämtade bilen för ganska exakt 2 år sedan, den 21 december 2021. Och sedan dess har vi kört sammanlagt 5798 mil med bilen. Under vårt andra år har vi kört i allt ifrån vinterkörning på snö och halka i 27 minusgrader på snömoddiga vägar i Härjedalen till 32-gradig värme på motorvägar i Polen. Det här andra året hade kunnat fått en bättre start. Det började inte riktigt som jag önskat. I februari hämtades bilen med bärgare och togs till Teslas servicecenter i Uppsala. Hej då! Då får vi! Kör projektet! Jajamän! Lyset blinkade och ikonerna på skärmen lyste ilsket rött och orange. Under tiden som bilen var på verkstad så bjöd Tesla på en hyrbil och den upplevelsen kan du se i videon som jag länkar till här uppe och i den här videons beskrivning. Hyrbilen jag fick var en Ford Mustang Mach-E. Intressant bil, men det är ingen bil jag skulle byta bort Teslan emot. Hej, kan man ladda elbilen här? Nej, tyvärr, det är strömlöst här. Det finns de som fortfarande pratar om räckviddsångest när det handlar om elbilar. Men det är i alla fall ingenting jag har. Teslas laddinfrastruktur är ju helt enkelt grym. I år har vi kört sammanlagt 2958 mil med bilen och betalat sammanlagt 7568 kronor för Tesla Supercharging. Det blir 2 kronor och 56 öre per mil, men då är ju inte hemmaladdning medräknad. Vi laddar ju oftast hemma, men den laddningen, den är knappt märkbar på elräkningen. Jag tycker fortfarande att det är lika roligt att köra Teslan. Och vårt spontana bilturistande och bilåkande, det har fortsatt i samma takt som första året med bilen. Till exempel så körde vi 92 mil på en dag, bara för att gå några kilometer i skogen. Om någon tycker att vi verkar lite galen som åker 92 mil på en dag för att gå några kilometer i skogen, så kan du helt enkelt ha rätt. I juli dök felmeddelandet kan inte DC-snabbladda, OK att ladda med AC. Service krävs för att återställa DC-snabbladdning upp på skärmen. Jag la ett serviceärende i appen och någon dag senare så var jag på väg mot Teslas servicecenter i Brumunddal i Norge. Det är nämligen det servicecenter som föreslås i appen när man som jag bor i Härjedalen och har ganska nära till norska gränsen. Väl framme så gick det snabbt. En kaffekopp senare så var jag på väg hemåt igen. Vi har besökt flera nationalparker under året, varit några vänner till Norge. Det norska landskapet, det är ju helt otroligt, makalöst. Kört vildmarksvägen. Det är kraftig blåst och regn här på Stekenjokk idag. Bilat runt på Öland och bilat till Krakow i södra Polen. Tesla är en härlig bil, rolig att köra och startar alltid, även i riktigt sträng kyla. Och det är en lika skön känsla varje gång man sätter sig bakom ratten. Det här var mina upplevelser av vårt andra år med Teslan. Och trots en del problem som uppstod under året så skulle jag inte tveka en sekund av att köpa en Tesla igen nästa gång det blir dags att byta bil. Jag gillar verkligen att köra den här bilen.
Hur är dina upplevelser av Tesla? Kommentera gärna den här videon här nedan och dela med dig av dina upplevelser. Tack för att du tittade. Gillade du videon? Ge den gärna en tumme upp. Och om du ännu inte prenumererar på kanalen skulle jag bli superglad om du väljer att göra det. Nu väntar fler mil och nya upplevelser med Teslan. Vi ses i nästa video.